dvärka flög som flyger tillbaka. Ja, det hej, jag har kollat in igen om du undrar. En teck! Hur jobbar du med ni? Parmesan. Två. Större gris. Titta på mig! Bacon. Gris, jag gillar inte dig, du gillar inte mig. Så, nu kör jag krig. I'm not here to fight. I'm here to kick your ass. Big strip. So, big strip. Är ni gjort? Jag kanske går till berget och tittar och kollar för jag kör cold. Yay. Som vanligt. Jag är inte alls som vanligt fast. Förstå. I am a dwarf in a shopping stone. Ja. Nu har jag ju bara den där och sitter och hugger trä. Det brukar komma blodeffekten när du hugger upp trä. Cool. Jag hinner inte så jävla mycket pinnar. Bygger ett ställe här på sanden. Tycker jag. Okej. Jag ska börja klippa lite. Jag såg en råtta. Ja, här är en råtta till. Ja. I got to be prepared. Scud your might. I'm a certain. No, wait. Where am I? No, I don't. I am. I'm not. Okay. Jag skiter mig bara pressa på kol. Kol. Jävla många grisar. Jävlar. Håll dem borta. Grisar och kol. Det heter livet. Råkött och kol. Jävlar. Återgående. Bäcker krig ut. Nej, jag bryr mig faktiskt. Jag har lite bacon strips. Karo, mer cool. Det är klart att det är med och så är jag är lat. Men man har tid när man kan fixa tiden här. Iron. Fast jag bara trä. Fan vilken idiot det är. Jag tänker jag hade trä på mig. Eller sten. Ja, så. Så där och ett sånt här. Stone. Ja, okej. Jag behöver ju det nu. Kan få iron.
Iron. Det är gratis. Endast nu för 10 kronor. Okej. Okay. Jag hugger lite trä. Eller bränt trä. I sten. Hon sagt jo med lite. Parkour. Inte så jävla snygg parkour. Okej, det var jättesnygg parkour, men jag vill inte skriva för mycket. Nej! Det! Off spindel! Appirisen! Donka! Jaha. Diske power activated. Diske. Går på en kolväg, fast jag vill bara komma upp fort från fan. För jag vill inte ha tyska läxa för. Och cool. Nej, men jag vill hinna bygga mitt hus. Så, ja. I am alive. Jag var nog långt också. Jävlar vad jag lägger. Jag lägger dem ut i helvete. Jag kommer att göra så här. Jag gör några episoder. Jag kommer att ta upp dem till en film. Nej, vänta. Det går inte. Nej. Det gör jag inte alls. Jag har sett det till. Jag kan spela 7 minuter till. Spela in 7 minuter. Suck. Yay. Okej, jag satt och mumlade. Och så här tänker jag. Fick jag klara lite bättre. Jag tänker spela in 15 minuter. Fast jag kan inte få in så mycket. Så jag sätter ihop filmerna. Så blir 15 minuter. Det jag tänkt. Kan jag lägga upp en video istället för typ 2 stycken istället. Behöver jag något? Säg inte behöver jag något. Titta, oh shit. Det här trädet som börjar bygga. Creeper redan! Boom boom! Oh shit! Jävla snabbt det gick! Det gick aldrig för snabbt. Skit. Logs. Fan, behöver vänta ut natten igen. Jag hatar att göra det. Fan. Cool. Cool. Fan, måste vänta. Uh-oh.
skulle jag vänta ut natten. Det kommer bli jättekul. Titta, vänta typ 10 minuter igen. Det kommer bli jättekul, kolla. Skitkul. Fan, det kommer bli pisstråkigt. Vi är över spindlar. Spindlar kan ju vara ganska jobbiga. Får jag göra så här. En, två. Och då ses vi igen sen. Hallå, tittar du på? Vänta. Tittar du på? Ja, det är på. Bra. Vänta. Ja, jag vet inte vad fast det är på. Det går bra. Jag kan inte se tiden. Då kan jag katta den här videon. Jag ska snart luta av. Det är 5 minuter kvar. Jag vet inte hur mycket. Jag kan se. Så. Fan, mycket korkjobbs. Om inte går så jag pausar. Ja, så då tar jag slut. Okej, hej då. En ting vad jag fan ska säga. Jag vet fan inte, ja. Ja, hej då. En ting skriver sig. Ja.